skräp. Alltså om någon som är behörig, polisen någonting, så alltså det är 600 spänn att slänga. Polisen kan inte säga till oss att vi slänger svin på marken. Nej, de skiter i det. Men vi kan inte göra det då. På samma sätt som de skiter i om folk cyklar på trottoaren och så. Va? Mm, precis, varför får man inte göra det då? Vad är det du vill komma egentligen? Vi kommer inte röra oss i fläcken. Vad sa du? Det finns ju cykelgång på trottoaren. Det finns det blandat och funderat. Jättekul verkligen, jag fattar inte. Vi kör cykelbanan eller så. Nej, men alltså det är så här att du kan väl ta med den här fimpen och slänga den i en papperskorg. Du kan slänga den ut och gå. Ja, bara för det behöver du. Du kan slänga den från fina fötter. Jaha. Nu ska du. Va? Jävla mongo! Vad vill du egentligen? Vad vill du egentligen? Ta bort den bilden direkt! Ta bort den bilden! Vadå? Ta bort bilden på mig! Varför det? Är du trög eller ta bort bilden? Det här är min kamera och jag var... Ta bort din jävla bild! Jag kommer kasta din kamera i marken, fattar du? Ja, men ta bort bilden på mig! Då polisanmäler jag dig för stöld och skadegörelse. Ta bort bilden! Ta bort bilden! Varför det? Den, vad är det du vill? Det är en jävla känning! Man får ta bort den bilden! Grejen är att du ska ta kort på oss, okej? Grejen är att man får ta fotor. Grejen är att du ska ta bort bilden! Ta bort bilden! Ta bort bilden! Ta bort bilden! Varför ska jag vara rädd? Vad ska du göra med den bilden? Ta bort den! Plötsligt blev du rädd. Ska jag vara rädd? Varför? Är det så viktigt att jag tar bort bilden? Kommer inte att du ska ha bilder och sitta pulla på händerna? Jag vill inte att du ska ha bilder på händerna. Jag ska bilda henne för den textrikonen så att den här tjejen är jävligt otrevlig när man ber henne att gå härifrån när hon är här. Och då har vi sagt att vi väntar på vår kompis och då får vi göra det. Ja, men då kan ni vänta utanför om ni ska eller så väntar vi här inne. Ja, men då. Haha, låt oss då. Vad är problemet? Tycker du är väldigt... Vad är problemet? Vad du? Men jag bor här, gör inte du? Jo, vet du? Ja, för jag känner igen någon som bor här. Ja, hon tar kort på dem med. Jag har bott här så pass länge. Brukar du ta kort på alla som är här, eller? Nej, men jag brukar ta kort på små skitungar som är här och röker. Skitungar? Så du känner skitungar, eller? Ja, men ni beter er. Jag tar kort på skitungar som har fyra tänder. Ni beter er som skitungar. Kränkning nästan. Herregud, du hörde till det kränkta släkte. Brukar du sitta och röka bringor? Nej, jag röker inte. Nej, men det var ju synd för dig. Det var synd. Var det folk som... Vad sa du nu om kränkning? Du hör till de kränkta släkter. De blir allt fler och fler i Sverige av mindre och mindre också. Men vadå kränkta? Ja, men sådana som du dör ju ut snart så... Jag vet inte. Mammutsjävel. Vadå kränkta släkter? Och du fattar inte svenska. Det gör inte du heller. Vad heller. Du är ute på den fula bilen nu! Ursäkta, vad håller du på med? Jag reagerar på ditt beteende. Jag frågar vad du snackar. Men du kanske inte förstår den här gesten. Vi har hoppas alla kärringar dör snart. Låt mig vara. Det är fimpen här någonstans i en tunnel. Den ligger på marken. Nu går jag till skolan. Jag känner igen dig. Och jag ska säga att du kastade en brinnande fimp på mig. Det här är fan inte klokt alltså. Varför tar du kort på mig? Du har ett kort på mig. Vad ska du ta på mig igen? Jag har inte kastat en fimp. Har jag kastat en fimp på dig eller? Jävla mongo! Käft!